Gravida känner sig ofta mer pålästa och har mer koll på vad de ska äta än barnmorskorna. Ja, det visar avhandlingen från Umeå universitet där 163 gravida svarat på kostenkäter och 21 barnmorskor djupintervjuats. De gravida kvinnorna, de vill hellre veta om risker och hur man ska hantera de här kostråden i det dagliga livet. Och till exempel så äter många gravida ingen fisk alls eftersom de läst på nätet att det kan finnas miljögifter i fisken. Enligt avhandlingen behöver barnmorskorna fortbildning för att kunna hjälpa de gravida att sålla i all information som de får sig till livs. En del vill ha väldigt noggranna råd och jag kan till och med tycka att det är svårt ibland att ge exakt så här, för jag är ju inte dietist.